Så det här ska bli så fantastiskt. Vi ska göra en julshow. Plötsligt får jag se den här underbara granen. Jag kan inte flyga runt här uppe och i största allmänhet. Jag vill till publiken. Och Kettil kommer att sitta vid flygen och spela. Liksom, och han ska ju sjunga också. Där. Så. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking.